Den får ni inte ta, den är min. Tyvärr, det är bevismaterial. Pappa, kan du inte säga åt dem? Vi kan inte börja bråka nu. Du kanske får tillbaka den sen. Vadå kanske? Det är min tavla. Du snackar om att man skulle följa lagen. Ja, vad fan menar du med det här då? Det blir fel. Jag försökte snacka med Taggen, men han lovade att han skulle sluta. Han hade aldrig börjat om inte du hade övertalat honom. Det är ditt fel att han åkte dit. Ta det lugnt. Farfar gjorde säkert vad han kunde. Jag vet att det är mitt fel. Jag vet det. Förlåt mig, Susie. Förlåt. Säg det till Taggen istället. Det är du som borde sitta i fängelse. Inte han. Vilken underbar morgon. Ha? Så jag känner att inspirationen flödar. Dagens predikan, det kommer att bli något alldeles extra. Genom den kärlekens underverk som gör att jag får vara här idag med dig så känner jag mig stärkt. Och jag ska nu visa ungdomarna igen att jag har kraften och jag har tron. Jag tror att de vet det. Alla måste få en svacka. Och speciellt du som bär så stort ansvar på dina axlar. Jo, men jag fick dem att vackla i tron och nu så ska jag leda dem rätt igen. Eivor, du har visat mig sann styrka. Jag är så glad att vi tog oss igenom det här. Jag också. Jag älskar dig så innerligt mycket. Jag älskar dig också. Vi måste vara rädda om varandra. Lova mig att aldrig bli så där arg igen. Jag lovar dig. Du ska inte behöva vara orolig mer. Ni är det bästa som jag har. Eivor, vet du vad jag kom på? Vet du vad jag kom på? Nej, jag ska ju adoptera barnen. Vi ska göra det. Vad säger du? Är det inte en bra idé? Sten, jag vet inte. Det kan ju inte bara jag bestämma. Nej, men du förstår, det kommer ju stärka oss som familj. Det är det bästa som kan hända oss. Jag menar, den där biologiska fadern kan väl inte ha någonting att invända. Är det någon förändring? Nej. Han bara ligger där. Det är så hemskt alltihop. Jag går nu. Så ni får för er själva. Jag får gärna stanna, Pamela. Är det bättre att ni får vara ensamma? Om han bara kunde vakna till en liten stund i alla fall så att jag kunde få be honom förlåtelse. Vadå? Det var mitt fel att det hände. Han dödade Emma för min skull och jag bara skällde på honom. Han klarade inte det. Birgitta. Då säger vi så. Hej. Det var Invandrarverket. Vi har tid klockan 3. Gick det så snabbt? Ibland får man utnyttja sina kontakter. Tänk att du ska bli min fru. Jag trodde jag aldrig. Och var ska vi åka på bröllopsresa då? Jag tycker vi väntar med det här. I värsta fall ger de mig en enkel biljett till idag. Var inte så negativ. De litar på oss. Jag vet hur de är. De tror att alla äktenskap är arrangerade. Och det blir inte bättre av att jag och far har ett ljug för att stanna i Sverige. Den här gången är det ingen som ljuger. Det här är på riktigt. I alla fall för mig. För mig också. Men jag förstår om de blir misstänksamma. Precis när jag ska bli hemskickad så jag gifter mig med en svensk man. Det blir inga problem. Alla vet att vi är ett par. Ja, inte de på Invandrarverket. Då får vi väl visa dem det som alla redan vet. Att vi älskar varandra. Det här var en jäkla olustig sväng det tog. Allt det här. Med ungarna och allt. Jag har varit lite gnällig. Va? Ja, fastän, jag har varit orättvis. Alltså, ungarna, Tommy och Susie i alla fall, de dyrkar ju dig. Ja? Du gjorde allting rätt, jag bara klantade till det. Jag ville bara ge dem lite av det som jag aldrig gav dig. Men jag kanske tog i lite för mycket. Nej. Nej, det var bara jag som blev svartis. Jag gillar ju att du bryr om ungarna. Tommy, kom hit! Vad är det?
Farfar vill snacka med dig. Jag förstår att du är förbannad på mig. Det är jag inte. Jag bara skiter i det. Hörru du, nu lyssnar du. Kom. Sätt ett tag. Vad snabbt, jag måste dra sen. Jag vet att jag har strulat till det och det är ingenting som jag är stolt över. Alltså jag har åkt ut och in på kåken sedan jag var 18 bast. Det är det enda liv jag känner till. Stackars dig. Han kan få gå nu. Nej, nu sitter kvar här och hör vad jag säger. Jag försöker säga att ja, det är viktigt för mig att du inte hamnar i samma helvete som jag har haft. Jag ändå försöker uppfostra mig. Du ska bli smartare än jag, smartare än Larry. Vi är inga förebilder, vi är snarare taskiga exempel. Men vi försöker ge er ungar någonting bättre. Förstår du vad jag säger? Ja. Då var allergitesten klara. Äntligen. Alltså jag står inte ut längre. Det spelar ingen roll hur mycket jag tänder och släcker där hemma. Det framgår tydligt nu vad som har förstört mitt liv. Ja, visst. Resultaten är entydiga. Yes. Nu äntligen börjar livet. Hur mycket tycker du jag ska stämma staten på? 20 miljoner, va? Staten? Ja, det är klart att de måste ta sitt ansvar för allt lidande den här fotbojan har orsakat. Fotboja? Men sluta upprepa allting jag säger. Det är klart att det är fotbojan som har orsakat elallergin. Vad skulle det annars vara? Fan, 20 miljoner. Nej, det är för lite. Jag ska ha 30, minst. Jag tror att du måste ändra dina planer lite, Janet. Enligt våra tester så är det alfapinen som du är överkänslig mot. Vad yrar du om? Alfapinen. Ja, det är ett ämne som finns i en hel rad med rengöringsmedel. Jag håller inte på med sånt, det är Susis avdelning. Men elen då? Jag tror att du lugnt kan tända där hemma igen. Ja, om det inte är rengöringsmedel så kan det vara terpentin. Det här är ju löjligt. Terpentin, var skulle det komma ifrån? Jag har inte målat om eller så där hemma. Pengarna då? Så. Tänk på mig idag, min ängel. Jag kommer att behöva det. Jag kunde inte. Du måste. Tänk på barnen. Det blir värst för dem. Allt känns annorlunda nu. Sten har lovat att aldrig göra om det. Och det tror du på? Det är Guds vilja att vi är tillsammans. Pamela, får jag be dig om en tjänst? Visst. Bengt har friat. Vi ska gifta oss. Vad kul! Grattis! Tack. Vi ska träffa Invandrarverket idag så att jag kan få mitt uppehållstillstånd. Kan inte du skriva ett intyg om att jag och Bengt är tillsammans? Ja, klart kan det. Men varför ska de inte tro på er? Jag är Bengt i polis dessutom. Jag ska bli utvisad. Så det har ingen betydelse att han är polis. Jag önskar att hon förstår det. Hej. Jag vill bara be om ursäkt för mitt beteende häromdagen. Ja, jag hade problem med en grej och så lät jag det gå ut över dig. Har du löst det nu då? Jag är på god väg. Men det gick bra för dig, hörde jag. Jag tog honom på bar gärning. Ja, du hade rätt i dina antaganden att den skyldige kom från Mälarviken. Det var inga antaganden, jag var fullkomligt övertygad. Jag gratulerar i alla fall. Tack. Vad heter han? Tage Lindgren. En rätt ung kille. Taggen? Ja, han kallas visst så. Har ett förflutet som graffitimålare. Jag känner Tage Lindgren. Det är en bra grabb. Hans pappa är präst. Vad det är med sakerna att göra? Är du säker? Som jag sa, vi tog honom på bar gärning. Var han ensam? Jag vet inte. Jag har inte förhört honom ännu. Har du någonting emot att jag är med vid förhör? Är det så lämpligt? Om ni nu är personligt bekanta. Det är inga problem. Jag ska bara prata lite grann med honom. Jag hade rätt hela tiden. Jag har verkligen ställt till det.
Taggen har torskat. Jag sa åt honom att sluta. Jag trodde han fattade vad jag sa. Jag hörde honom själv avboka allsammans. Jag har begått ett misstag, men jag har gjort allt i världen för att försöka ställa till rätta igen. Allt. Jag kunde ju inte hindra honom. Så visa mig lite mänsklig respekt för fan genom att tro på mig nu. Gunvor. Jag har ljugit både för mig och dina barnbarn. Jag har lurat Taggen och begått ett brott som kanske hamnar i fängelse. Tycker du att du förtjänar respekt? Jag ville dela mitt liv med dig. Vi skulle ut i Europa och åka motorcykel, du och jag. Minns du det? Mm. Du sa att du älskar mig. Och att du aldrig ville begå något olagligt mer därför att du var rädd för att förlora mig. Allting är en fråga om prioritering, Norton. Du prioriterar inte mig. Jag har varit nere på botten. Och jag tvivlade på mig själv och jag tvivlade på min självkänsla. Därför att inom mig så rasade det en kamp. En kamp mellan vår Herre och djävulen om herraväldet över min själ. Och nu. Nu, kära vänner, så står jag här framför er. Jag är helad, jag är renad, jag är förklarad. Och kära vänner, jag har Jesus vid min sida. Hej Jesus! Hej Jesus! Vår Herre har gett mig den underbara förmågan att skilja agnarna ifrån vetet. Att skilja vänner ifrån fiender. Att se. Att se vem som ska bestraffas och vem som ska belönas. Just detta, att se. Och låta andra se det jag ser. Halleluja! Halleluja! Min vän, vad fattas dig? Jag är blind. Och herre Jesus, min vän, är du då redo att ta emot Herren i ditt hjärta? Ja. Är du redo att låta hans helande krafter genomströmma dig? Ja. Då ber vi dig, Gud. Då ber vi dig, käre fader, att förbarma dig över denna arme syndare. Vi ber dig, Jesus, låt din kärleksflödande helande kraft strömma genom denna syndare. Vi ber dig, Jesus, öppna hans ögon, Gud, och låt honom nu se ljuset. Och vi tackar. Och vi tackar dig. Men Gud, min son. Tack käre Jesus. Tack käre Jesus för detta under, över alla under. Herre Gud, tack. Tack för ett mirakel man kanske bara får uppleva en gång i livet. Så starkt. Tack Jesus. Halleluja. Varifrån fick du den här kontakten? Hur visste du vart du skulle vända dig? Han såg mina tavlor och frågade om jag var intresserad. Av att kopiera kända konstverk? Ja. Han sa att det var mycket pengar i branschen. Förstod du att det rörde sig om förfalskning? Det är ett mycket allvarligt brott. Jag behövde pengar. Det är svårt att försöka försörja sig som konstnär. Snälla du, måste... Vänta. Fanns det någon mellanhand? Var det någon som introducerade dig för den här mannen? Nej. Tage, du har inget kriminellt förflutet. Och du har inte rört dig i de här kretsarna tidigare. Så varför skulle någon som inte kände dig ta risken att komma med sånt förslag? Jag vet inte. Det får ni väl fråga honom om. Jag tror du har samarbetat med någon. Och jag vill att du berättar för mig vem det är. Vad fan snackar han om? Tage, vem är det du försöker skydda? Jag var ensam! Hör du inte vad jag säger? Det var ju för fan bara jag!
Jag vill nu tala med er om tillit, om förtroende och om lojalitet. Vad är en församling som saknar tillit till sin ledare? Ingenting, en bräkande fårskock bara. Och vissa av er här har visat att de misstror mina intentioner. De har satt sig upp mot Gud. Och detta är ett allvarligt brott som måste bestraffas. Ulrika och Tanja, vill ni vara vänliga att komma fram här? Så. Har inte jag öppnat min famn för er? Har inte jag låtit er möta Jesus? Och hur belönar ni mig för detta? Jo, genom att baktala mig och misstänkliggöra mig. Lojalitet, betyder det någonting för er? Förstår ni inte hur besviken jag är på er? Ja, men ni kommer inte tro att jag skulle lura er på pengar. Ni har sårat mig, förstår ni inte det? Ja, men det var Samuel som sa. Ja, men snälla Tanja, Samuel. Ser du honom här någonstans? Nej. Nej? Och varför inte? Då ska jag berätta det för dig. Därför att Samuel, förstår du, han är feg och han är svag, precis som alla lögnar. Men vi visste inte vad vi skulle tro. Gjorde det ont? Bra. Precis så kändes det för mig, fast värre. Clark, nu får du hjälpa mig. Okej. Nu får du bestraffa Ulrika. Hon ska slå henne. Clark, gav jag inte den blinde mannen hans syn tillbaka? Jo, men. Ja, men Clark, du var själv blind. Du var själv döv, du var stum. Och jag ledde dig tillbaka till livet. Jag vägledde dig. Jag vet, måste jag slå henne? Det är Herrens vilja, Clark. Jag är bara hans redskap. Och nu vill han att du hjälper mig. Så, Clark. Emot att jag sitter här och skriver. Nej, inte mig emot. Är det memoarerna? Nej, inte direkt. Nej, jag håller på med en artikel om Sten Frisk och framgångskyrkan. Jaha. Jaja, blir det en hyllningsartikel så kan du ge dig iväg och göra det någon annanstans. Nej, det är snarare tvärtom. Jag vill att folk ska få upp ögonen för vad han håller på med. Bra. Bra, till på tiden. Jag satt på kåken tillsammans med Sten Frisk. Är det sant? Mm. Men då måste du veta en hel del. Mer än jag vill veta. Han är ett svin. Han utnyttjar folk. På alla sätt. Mm. Vet att jag är oerhört tacksam för all information som jag kan få. Alltså, kan jag hjälpa till att sätta dit Sten Frisk? Och jag vill att när som helst, hur som helst och var som helst vittna om. Jag säger som du på en gång. Om du har tid, vill säga. Ja, absolut, absolut. Ja. Mm. Älskling, vad är det frågan om? Jag har fått svar på testerna. Det var inte elallergi. Nej, men det är ju strålande. Värme, ljus, tvn, ha? Jo, visst. Men det blir ju inga miljoner i skadestånd. Just nu tar jag en varma element. Vad ska man med miljoner till om man ändå fryser ihjäl? Vad var det då? Taggens målargrejer. Så istället för att stämma snuten på en massa miljoner får jag väl vara tacksam för de som bar ut skiten. Men nu är det dags att vi börjar ta tag i saker och ting. Ja, men är det inte fortfarande lite kallt här? Vi kanske kunde ta
försöka få upp värmen lite. Du, jag tänkte snart på idioten som försöker sno våra barn. Ja, vad då vi kan göra nya. Ja, Larry. Ja, nej, jag skojar bara. Men vad fan, det där med stenfrisk, det ordnar sig. Det kan jag visa. Kan vi fira lite? Vi kan väl fira? Ja, klart vi ska fira. Vad tag sen. Trofesten är där borta. Ja, visst är det. Hur mår du? Sådär. Jag är mest förbannad. På farfar? På mig själv. Jag fattar inte vad jag tänkte på. Han lurade dig. Norton var schysst, han försökte få mig att sluta. Det var jag som inte kunde säga nej till så mycket pengar. Skulle pengarna verkligen gå till Abby? Det var det som var grundidén. Jag förstår att jag gjorde slut, jag hade nog också gjort det. Jag blev så ledsen när jag fick reda på vad du höll på med. Efter allt vi snackat om. Du ska ha tack för att du kom i alla fall. Har du tänkt på mig? Hela tiden. Jag bryr mig inte om vad du har gjort längre. Jag kan inte tänka på det längre. Jag älskar dig. Jag tyckte han var rätt schysst i början. Men nu går han ju på som den där Charles Manson ungefär. Jag måste snacka med Ullis innan det här något. Varför var inte du på gudstjänsten? Stod jag bakom och såg på när du slog Ullis. Och? Vad håller ni på med egentligen? Vad håller du själv på med? Är det skönt att få stryk? Det var en bestraffning, det var okej. Ullis, ställer du verkligen upp på det här? Det är ju sinnessjukt! Du fattar inte. Sten var helt otrolig då. Det var en blind man där. Man kunde se han. Och det svalde dig. Hur vet ni att inte han kunde se innan då? Så går det om man ljuger. Du är sjuk i huvud. Allting är dina lögners fel. Tanja. Skärp dig. Det var ditt fel att vi fick stryk. Om du inte hade snackat skit om Sten, så det här aldrig hänt. Sten är en psykopat. Och du slog Ullis. Slår du henne en gång till så ska jag banka skiten ur det. Fattar du det? Du, jag är inte rädd för dig. Det är bara en örfil. Ullis vet att jag älskar henne. Alltså, Sten finns det här är köpt upp. Det lyser flitens lampa, säger jag. Vad sitter ni och ljuger om då? Jag håller på att skriva en artikel om Sten Frisk och Norton hjälper mig. Ja, mina uppgifter kommer att krossa Sten Frisk. Det här lär höja ett annat ögonbryn och nu ska framgångskyrkan bort härifrån. Nu ska hela rasket drivas. Ja, men tror du en sån där typ bryr sig om vad du skriver? Det handlar inte om det. Det handlar om att väcka opinion så att folk tar avstånd från dig. Ja, men en sån där kille ger sig inte så lätt. Det krävs brutalare metoder, eller hur? Varsan? Nej. Nej, våld löser ingenting. Nej. Det vet vi. Du, vad säger du om att flytta in i vår mobila lilla gäststuga igen? Tack, men nej tack. Det var nog lite för trångt för mig. Ja, och så får jag betalt för det här så jag kan nog hitta någonting som... Den kommer att vara din, helt och hållet. Janet är frisk nu så vi håller på att tina vägarna där hemma. Vad säger du? En liten ungkarslya. Ja, i och för sig. Jättegärna. Men är det okej med Janet? Jo, men det är helt lugnt. Alltså, hon är på toppen och mör. Och inte lär det bli sämre sen hon har snackat med Sten Frisk nu på morgonen. Nej, vad säger du? Ska vi stråla samman lite ikväll? Va? Lite käka, lite pilsen? Tyvärr, Larry. Jag måste skriva klart det här och det tar nog lite tid. Så. En annan gång. Ja, men vi ses väl en annan gång. Ja? Visst. Tjena. Hej. Alltså, torpeder va? Ja, som Persson. Varsågod, stig på. Varsågod, sitt. Får jag... bjuda på någonting, lite hemlagad marmelad. Du ska göra mig en tjänst. Jaha, visst, om det är någonting som står i min makt så självklart ska jag göra det. Lämna min son i fred.
Nu förstår jag inte, kanske inte riktigt. Clark och jag har en ärlig och fin relation. Den kan ni ju inte ta ifrån oss. Lämna honom i fred, prästjävel. Annars ska jag göra livet jävligt surt för dig. Vad chansaka dig själv, kvinna? Jag menar, vad är det för liv ni lever? Är det så konstigt att Clark söker sig till en kyrka där han kan få stöd, uppmuntran och moralisk vägledning? Du utnyttjar honom och försöker tuta i honom en massa skit. Ja. Hjälper honom. Ni borde vara tacksamma mot mig. Nu lyssnar du på mig. Om du inte lämnar honom i fred så kommer jag göra kattmat av dig. Fattar du? Smör och socker. Han är ju för fan totalt rubbad. Hon är undan för fan. Ja, vi vet redan. Tack ändå. Ska hon säga? Han smällde till dig. Tanja. Så farligt var det faktiskt inte. Förresten var det som jag sa. Det var Samuels fel. Han spär upp er för att han är förbannad på Samuel. Han var arg på oss också. Men det var bra. Lägg av med det där. Du får inte gå dit på de där mötena längre. Det får jag visst det. Jag gör som jag vill. Fattar du inte vad du håller på med? Men måste du överdriva allting? Jag fick en örfil. Det var okej. Det var nästan skönt faktiskt. Lägg av. Ja, men det är sant. Jag vaknade till liksom. Jag älskar dig, Tanja. Du är knäpp ibland och jag gillar det. Men det har gått för långt. Du måste välja, Tanja. Nej. Eller stenfrisk. Han höll satt i mitt hov av muskulösa interner. Alltså, stora torpeder, stora jävlar med hönshjärnor. Eivor! Hej, upp. Kom och sätt dig. Ursäkta. Hej. Hej. Hur är det med dig? Bra. Hur är det med Sten? Bra. Tänker du lämna honom? Nej, vi har försonats. Begår du inte ett väldigt stort misstag nu? Faktum är ju att han slår dig. Ja, men det kommer inte hända igen. Han vet att det var fel och han ångrar sig verkligen. Det räcker för mig. Men tänk på barnen då. Tänk på dem. Jag vill inte att de ska växa upp med en sån pappa. När det gäller barnen har du ingenting att säga till dem längre. Jag är orolig för dem. Sten tänker adoptera dem. Va? Inte en chans. Aldrig i livet. Det går jag inte med på. Det är för sent, Claes. Du har valt bort oss. Jag vet det och jag vill inte bråka med dig, Eivor. Jag vill bara att du ska veta att Sten Frisk inte är bra vare sig för dig eller för barnen. Vad vet du om det? Jag håller på att skriva en artikel om Sten Frisk. Och när den är färdig så vill jag att du läser den. Jag tror att jag vet en hel del som du inte vet. Hej. Hej. Ja, det var ett tag sedan. Hur går det? Är det mycket att göra eller? Nej, det är som vanligt. Själv då? Ja, det är en hel del att göra här i Mälarviken. Det är inte så fridfullt som jag trodde. Och nu ska du gifta dig? Ja. Fantastiskt, eller hur? Fast jag önskar att det inte vore så dramatiskt. Ja, det här med utvisningsbeslut då. Jag sa att det var inte utvisningshotad när vi träffades. Nej, din förre man, han har återvänt till Iran nu med er gemensamma dotter. Ja. Ja, det är tråkigt att höra. Men du vill helst stanna i Sverige? Jag vill stanna med Bengt. Och er gemensamma dotter, Asrin, du kommer inte att sakna henne? Det gör jag hela tiden. Men även om jag åker till Iran så kommer jag inte att få träffa henne. En frånskild kvinna har inga rättigheter där. Jag hoppas kunna kämpa härifrån för att få henne tillbaka. Ja, nu är vi medvetna om att... Det verkar konstigt, men hela historien är konstig. Och därför har vi skaffat de här intygen som visar på folk som vi känner som vet att vi älskar varandra.
Jag är ledsen, men de här intygen, de gör ju varken till eller från. Men Kurt, det är jag, Bengt. Det här kan du väl ordna. Du tror väl inte jag skulle hitta på något sånt här? Nej, det tror inte jag heller. Men vi kan ju inte särbehandla dig för att du är polis. Men jag har varit chef på utlänningsroten. Det måste väl ändå ge lite trovärdighet. Kanske det. Vadå kanske det? Du tror mig ändå vill gå vidare, eller? Fakta är att Shaiste och hennes man ljög för att ta sig in i Sverige. Allt annat är inte säkerställt. Vi måste veta. Därför håller vi de här förhören med er. Ja, helt enligt regelboken. Ja, men är det verkligen nödvändigt med den här farsen? Meningen är att vi ska få en bild av er relation och varför ni ska gifta er. Ingenting konstigare än det. Vet du vad jag hörde? Ja, Kotten. Alltså Samuels farsa då. Han håller på att skriva en artikel om dig. Han tänker sätta dit dig, säger han. Men vad är det? Din mor var här idag. Morsan? Varför då? Hon förbjöd mig att träffa dig. Det är ju löjligt. Lyssna inte på henne. Skit i det. Hon hotade mig. Hon sa att hon skulle göra kattmat av mig om jag inte gjorde som hon sa. Kattmat? Roade dig? Tycker du att det var komiskt på något sätt? Nej, det var ju inte så jag menar. Ja, vad tänker du av det här då? Ja, det finns väl inte så mycket man kan göra. Ja, du vet ju hur morsor är. Jo, men Clark, vad brukar vi göra med människor som inte gör som vi säger? De bestraffas. Vadå, det är ju min morsa. Ja, nu är det dags att du visar vem som bestämmer. Ge henne en minnesbete. Ska jag slå henne? Är du inte klok? Clark, du ska inte ifrågasätta mig. Jag vet vad jag gör. Men det är dags för dig nu att visa vad du har din lojalitet. Mm? Det var hans eget beslut, Birgitta. Du kan inte ta ansvar för vad han har gjort. Måste vi fortsätta prata om det där? Jag orkar inte. Hur är det med honom? Jo, det är bättre. Vad innebär det? Ja, att han svarar på viss stimulering. Det är inte mycket, men det är åt rätt håll. Jag blir inte arg nu, men... Jag såg Sten få en blind man att se igen idag. Ja, han väckte Clark och... Skulle inte han... Får göra ett försök på morfar också? Jag tror inte att det är någon bra idé. Varför inte då? Ja, men du vet ju vad jag tycker om den där kyrkan. Men det viktigaste är väl att morfar blir frisk igen? Eller hur, Birgitta? Va? Ja, jag vet inte. Din mamma är läkare. Jag litar på henne. Men hon gör ju ingenting! Jag vill inte höra sånt där, Ulrika. Sten Frisk kommer aldrig i närheten av min pappa. Jaha, här sitter Claes Koriander och författar och gamle Harry hejar på. Du är inte välkommen här. Jag hörde att du skriver en artikel om mig och det gläder mig. Vi behöver publicitet och det gynnar församlingsarbetet. Ja, det kan du ju hoppas på. Det förvånar mig bara det att du inte talar med mig personligen, därför att det är ju jag som sitter inne med fakta, om du, man säger så. Fakta kan du ta och behålla för dig själv. Vi vet nämligen tillräckligt mycket för att knäcka både dig och din förbannade kyrka. Du är en patetisk liten människa, Norton, en enfaldig småtjuv, och jag pratar inte med dig. Har jag utdrag från polismyndigheten, från skattemyndigheten och från socialnämnderna. Och alltihop handlar om dig! Jaha, då får jag kanske be att du slutar med den här personförföljelsen. För annars så blir jag då tvungen att vidta... Du fin! Försöker du skrämma mig något? Du sitter inte på kåken nu, pastorn. Och jag är inte någon av dina små strykrädda rövslickare, kom ihåg det. Du är ingenting, Norton. Absolut ingenting.
varken syns eller hörs. Han är inte vän av våld. Men om du inte lämnar den här restaurangen inom 5 sekunder så ska jag ta din flottiga jävla skallur, köra upp i arsle på dig och vrida med sols 7 gånger. Fattat? Du ska ta det igen? 5 sekunder! 1, 2, 3, 4! Du kommer alltså ihåg vad jag sa, annars är jag tvungen att vidta åtgärd. Vem? Pappa, jag skulle vilja prata med dig. Jag är med barn. Jag har tänkt att jag ska göra abort, men... jag klarar inte av att förlora dig också, pappa. Du måste bli bra. Jag förstår mig inte på folket här i Mälarviken. Jag menar, det som de inte förstod sitt eget bästa, det som de inte såg vad det är jag försöker göra här. Det kan ju ta lite tid innan folk får upp ögonen. Jo, men ungdomarna måste ju betrakta framgångskyrkan som sin familj. Det är ju det vi är. Vi är ju allihopa en enda stor och lycklig familj. Jag tror det är så de känner. Det är därför föräldrarna känner sig hotade. Det är så mycket rädsla här, men om till och med kärlek och gemenskap orsakar skräck. Vad är det för hem de här stackarna kommer ifrån? Jag tror inte du behöver orolig, Sten. När de inser vad du betyder för deras barn så kommer de att stödja dig. Jag vill visa dem ljuset. Jag vill lyfta dem upp ur sin misär. Och så idag då så blir jag hotad till livet av Clarks mamma. Det är väl inget att bry sig om. Du vet ju alla hur hon är. Ja, men herregud, snälla Eivor. Jag har ju helat hennes son. Hon borde ju tacka mig, hon borde ju kyssa mina händer. Ja, alla har ju tyvärr inte förmågan att visa tacksamhet. Nej, precis det. Det är alldeles så mycket otacksamhet och missförståelse kring kyrkans mål och medel. Ja, men hur ska vi kunna gå en lysande framtid till mötes för kyrkan om vi inte blir en familj? Nu vet jag vad jag ska göra. Jag ska ordna ett möte om kyrkans framtid. Och jag ska rensa luften en gång för alla. Och detta möte ska vi då kalla Framgångskyrkans framtidsmöte. Va? Vad säger du om det? Mm. Halleluja. Eivor Frisk. Hej. Ja, han är hemma. Ett ögonblick. Det är pastor Markusen från Norge. Han vill prata med dig om Helgons resultatrapport. Är du kvar än? Var tog det goda huvudet vägen då? Fortfarande problem med ett annat ärende? Du, jag har tänkt en del. Jag vet inte om jag tycker att det är så bra att du är med på förhöret i fortsättningen. Du är för känslomässigt engagerad. Det är inte det det handlar om. Jag vet att det finns en medbrottsling och jag vill att han ska gripas. Men du är inne på fel spår. Inse det nu. Jag ska anmäla ett brott. Tage Lindgren är oskyldig. Det är jag som är bakom allt. Jo, visst, men jag har ju gjort så gott jag har kunnat. Ja, nej, jag förstår att det inte är nog, men... ja, det är de här ungdomarna som inte håller vad de lovar. Jo då, vi ska
Jag ska ta tag i det. Vi ska sälja mera, visst? Jo då. Nej, men, jo, men jag menar, så kan ni ju inte göra. Ja, men ni måste ju ge mig en chans. Ja, jo. Jo, jag lovar. Mm. Tack då. Tack då. Adjö. Var en hård mot dig. Det här är ditt fel. Det är all den här otroheten och det här faderskapstestet och alla de här satans verken som har tagit all energi som jag borde ha haft för att kunna lägga ner på min kyrka. Det är du och Mälarviken som har lett in mig på fel väg. Det är ditt fel, satan! Jag ska visa dig ljuset! Snälla, Sten. Hej. Hej. Tittar du på? Ingenting. Jag bara tänker. Vad tänker du på då? På din familj. Vår familj? Det känns som jag inte hör hit. Men vad är det nu, Pamela? Jag älskar ju dig. Du, vi lever ju ihop. Det känns i alla fall. Jag känner mig så utanför. Pamela. Du. Jag har också tänkt en del idag. På vad då? På oss. På barnet. Vad har du tänkt då? Att jag vill behålla det. Till. Tänkte du slå mig? Förlåt, jag vill inte. Ligger Sten frisk bakom det här, Clark? Herregud, vad har han gjort med dig? Thank you.
Har farsan ringt dig? Ska du ha en kopp, Gunvor? Nej, tack. Nej, jag har inte hört ett ord. Vad sa polisen när de släppte dig? Ja, de sa inte så mycket mer än att Norton hade anmält så att jag kunde gå. Tills vidare i alla fall. Jag borde ha förstått att han skulle göra det. Då får jag lite mjölk. Alltså, kan någon förklara för mig varför han går och gör något så idiotiskt? Han har skaffat sig lite samvete på gamla dagar. Om du nu vet vad det är för något. Jag tar det lugnt. Hur du var arg på någon så var det på målarkludden där. Ja, men jag kunde väl inte veta att han skulle gå och anmäla sig. Jag sa hela tiden att jag var ensam om affären. Men det var ju ovanligt dumt och korkat. Och fortsätta på egen hand, det borde du väl ha insett. Jo, jag förstår det. Men det var min grej och jag var beredd att ta konsekvenser. Norton kanske har förstått resten av sitt liv på grund av det här. Det är ju det jag menar. Hur kan han vara så dum? Nej, farfar gjorde helt rätt. Äntligen. Och när du tänker efter så är du nog också ganska stolt över honom. Va? I alla fall så borde du vara det. Det är jag i alla fall. Stolt, va? Ska jag vara stolt för att han har gått och blivit tokig? Men hallå! Ni är så förbaskat självupptagna. Jag? Men ni glömmer ju vad det handlar om. Norton hade ju gett sig 17 på att han skulle rädda Clark från den där prästskiten. Och nu sitter han inne. Och vad gör vi då? Bråkar med varann. Toppenbra idé. Nej, kanske inte så bra. Nej, precis. Då är det väl dags att komma på en alternativplan så vi kan spränga den där Sten Frisk och hans framgångskyrka i luften. Va? Händer det ingenting snart så eldar jag upp gubben. Jag skiter i om jag får livstid. Han brinner säkert skitbra. Men Clark kommer ju att bli förbannad. Viktiga är ju att han fattar vem Sten är. Annars har vi ju lagt ner en massa jobb i onödan. Ja, men när Clark har fattat, får jag elda upp honom då? Du får skiva honom och servera honom på macka om du vill. Du går ingenstans. Kom hit. Var det Sten som sa åt dig att du skulle nita Janet? Jag gjorde aldrig det. Svara på frågan. Han bestämmer inte över mig och det gör inte ni heller. Bra. Du bestämde själv. Då kan du också förklara för mig vad jag har gjort för att förtjäna ett baseballträd i huvudet. Men vadå, du då? Dyker på Sten hela tiden, eller hur? Jag tror det kändes. Skitkärring! Nu räcker det med den här leken. Nu går du upp på ditt rum och stannar där. Lugnt, det är lugnt, Clark. Eller Larry. Nu lyssnar du på mig. Kom här. Bakom allt det där dravlet om framgångskyrkan så vet jag att min riktige Clark finns. Världens godaste kille som kan tänka själv. Jag är fortfarande. Men i så fall, varför är det ingen som känner igen dig? Det är inte mitt problem. Nej, det är vårt. Och jag tänker inte släppa greppet. Hur mycket du än hotar med baseballträ eller kallar mig fula saker.
Och det är lika bra att du inser det. Jag och Larry kommer att finnas här för dig. Oavsett om du tycker om det eller ej. Och vi kommer fortsätta ha obekväma åsikter. Vi vill ju alltid bara ditt bästa. Mm. Jag vet, jag vet. Kan jag få gå nu? Ja, visst. Karin är rätt fint. Eller Anton, om det blir en kille. Laban också. Kanske lite konstigt när han blir gammal. Bankdirektör Laban Karlsson Koriander. Vad tycker du? Laban tycker jag inte. Men om det blir en flicka så skulle jag gärna vilja att hon heter Emma. Jävla för mig. Det är väldigt fint. Jag skulle önska att jag kunde berätta för pappa. Han skulle åtminstone bli glad. Det blir nu de andra också. Måste bara få lite tid på sig att vänja sig vid tanken. Hur lång tid då? En 20-30 år? Allvarligt talat. Claes har aldrig varit överförtjust förut. Så det här kommer han väl inte att bli lyckligare av. Är du så himla rädd för honom? Nej, det är jag inte. Men det är ju inte lätt för honom att hantera. Eller ens förstå. Kommer han be dig ta bort det? Nej, självklart inte. Ja, men då så. Du får berätta för honom och visa att du har lärt någonting efter allt ni har gått igenom. Har du tänkt på hur olika vi är? Ja, varje dag. Hur så? Ingenting. Jag bara är så glad för att du har kommit in i mitt liv så att jag kan se livet lite enklare. Hur knäppt det än låter så tror jag i alla fall att Claes kommer förstå. Man kan inte ha så mycket fördomar när man gått igenom så mycket som han har gjort. Men sluta, jag ska berätta. Duktig flicka. Och så kan du börja öva med Samuel och Ulrika, för de måste få veta att de ska få ett syskon. Jag gillar inte det här. Ska man behöva förhöra som sin kärlek? Jag är ju för katten polis. De kan ju inte göra undantag för det. Alla är lika, eller hur? Tänk om tidningarna skulle få ta på det. Polisen fick förtur av invandrarverket. Du skulle förlora ditt jobb direkt. Och mig också förmodligen. Det vill jag inte. Nu blir jag jättenervös. Älskling, var inte det. Det här kommer att ordna sig. Det ser verkligen ut som en skenigt vänskap. Tänk om de inte kommer att tro på oss. Det jag känner de där snubbarna, de är ingen far. Och som du själv säger så... Ja, nu måste de ju behandla alla lika. Så vi behöver bara vara ärliga. Gick Claes på loss igen? Jag tror det. Han hade lite att fundera på. Ja, nej. Din mor hemma. Ska du ge dem det till henne? Ja, det är en liten försoningsgest. Vi kom lite på kant senast vi träffades. De kommer nog göra susen. Mamma, besök! Ja, en ursäkt för min ogästvänlighet. Försöker du ta livet av mig eller? Oj, då glömde jag säga det. Mamma är allergisk mot blommor. Ut härifrån den lilla prästskiten när jag stryper mig. Smärtar mig att se så mycket bitter. Smärta? Du vet ingenting om smärta ännu. Inser ni inte att era barn blir lidande på ert förtappade leven och era omoraliska värderingar? Du ber verkligen om pisk. Du skulle vara med ett sant nöje och banka skiten ur dig. Clark! Clark, tänk efter vad dina föräldrar har betytt för dig. Och så tänk efter vad Jesus betytt för dig. Clark, var skulle du vara idag utan vår Herres läkande krafter? Clark, tänk dig för nu. Clark, tänk på vad vi pratade om innan. Dina kamrater i kyrkan väntar på dig. Jag är ledsen, mamma. Hälsa svärfar så mycket.
Men varför, farsa? Längtar du tillbaka hit så mycket? Det är mer rätt att jag sitter här än du, Taggen. Det är det väl inte? Om jag hade lyssnat på dig så hade ingen av oss behövt sitta här idag. Nej, men det gjorde du inte. Det borde jag vetat istället för att hon drar igång den här skiten. Men snabba stolar, det är en frestelse den. Jag lockade in dig på fel spår. Jag har gjort precis tvärt mot vad jag talat med dig om, Tommy. Jag ljög för Gunvor, så en liten tid på kåken, det är billigt pris för alla fel jag gjort. Jag vill ha det så här. Kan du förstå det? Nej, jag fattar inte. Ja, alltså det är ju jävligt strångt gjort. Konstigt, men ja. Strångt. Hur länge ska du sitta? Jag vet inte ännu. Det blir ju några år. Några år? Ja. Du har god tid på att komma in på den där kockskolan som vi har snackat om. Och när jag sen kommer ut så förväntar jag mig en jävla Nobelmiddag. Alltså. Lägg av. Alla bara snackar om att man ska vara så stolt över det. Att du har gjort rätt. Men du tycker inte det? Jo, men... Jag vill att du ska vara ute med oss. Vi kan ha kul. Jag är redan stolt över dig. Jag är stolt över dig, Tommy. Lackeberg, 1970. Andra barnet, 1963. Lilla gumman. Jag skäms så mycket. Jag borde ha lyssnat på dig. Säg inte så. Det är viktigt att du går ifrån honom. Nu. Jag har gjort det. Bra. Jag vet inte om jag ska orka det här. Han kan göra vad som helst. Han är ett monster. Du klarar det här. Du tror inte det just nu. Men jag lovar dig. Du kommer igenom. Hur kan du vara så säker på det? Eivor, jag har ju gått igenom precis samma sak. Farhad fick mig tro att jag var inte värd någonting. Men han hade fel. Jag klarar mig mycket bättre utan honom. Och vet du, jag tror han visste det hela tiden. Jag finns här om du behöver mig. Ring mig till natten om du känner för det. Tack. Du är en stark tjej. Du har två små pojkar. Och för dem klarar du allt. Eller hur? Jo. Vad är det som har hänt egentligen? Ja, det är ingenting. Men du blöder ju. Ja, det är bara tydligt så. Du ska inte åka in till sjukan. Du kanske måste se. Ark. Hör du inte vad jag säger? Det är inga problem. Det fortsätter att jobba. Ursäkta att man bryr sig. Förlåt. Jag överreagerar, men det beror på det här framtidsmötet. Är något speciellt med det? Ska inte du köra en vanlig predikan? Clark, det finns ingenting som är vanligt med det här mötet. Det här är framgångskyrkans absolut viktigaste möte och det ställer oändliga krav på mig. Ja, och det är jag också. Varför då? Ja, men Clark, har du inte förstått att detta är vårt viktigaste möte? Det är nu som ni ska bli belönade och de som förtjänar det kommer att bli befordrade. Berätta vilka då? Ja, det kan jag inte avslöja nu, men okej, jag kan ju säga så mycket som så att jo, du ligger bra till för en uppgradering. Det betyder mer betalt, eller? Det betyder, min vän, att snart så ska din nyfikenhet stillas. Men låt mig bara säga så mycket som så att uppgraderingen, den är en gåva, Clark. Och det är en gåva som är din för alltid. Så det underlighet, det känns ju verkligen inte som det handlar om dig, mig eller Clark eller så.
Nej, men det gör det ju tyvärr. Allt låter ju bara så fult och fel. Så är det ju faktiskt inte. Vi är ju mycket roligt också. Ja, det har varit jätteroligt att allt var så många. Och vi två har blivit mycket bättre kompisar. Fast det finns ju andra man har blivit ovän med. Ja, eller ovän och ovän, men Susie till exempel. Jag pratar ju aldrig med henne längre. Ja, jag blir också rätt sur. Han vill att jag ska sluta. Han hotar mig att göra slut annars. Tänker du lägga av? Jag tror det. Jag menar det som står i den här artikeln. Jag har ju verkligen tänkt på att det är dumt och fel och sådär. Jag liksom bara inte orkar göra någonting åt det. För att du är rädd för Sten? Man vill inte direkt ha en spottårt i ansiktet. Nej, usch. Jag fattar inte hur jag kunde göra så mot Samuel. Bara för att Sten sa att jag skulle göra det. Ja, men vi andra gjorde inte direkt saken bättre. Jag borde skämmas lika mycket. Ja, men vi fick ju vårt sen. Örfilarna. Jag tyckte jag förtjänade det. Jag vill verkligen sluta. Jag med. Men jag vet inte om jag vågar. Han kommer ju bli så himla sur. Men vi gör det tillsammans, då vågar vi. Abbe kommer bli jätteglad. Grattis, koriander. Tack så mycket, tack så mycket. Tack. Klaus. Men tjenare, P.O. Tjenare, vad gör du här? Ute i obygden. Ja, jag letar efter vår nya stjärnreporter. Oh, man bugar, man bugar. Hörru, du, ska du med på kontoret och käka lunch? Kontoret? Ja, Mimmi Börje. Jag sitter där och skriver just ett tillfälle. Ja, det var lite annorlunda det. Du kanske skulle behöva ett eget kontor, va? Ja, extra skrivbord men ingen ketchup. Ja, det är klart. Jag minns ju med glädje en tid när man inte hade några flottfläckar på papper. Ja. I så fall så tycker jag att du ska ringa Träsk TV. Ja, jag träffade Bobba nu igår på Prinsen. Han letar efter en programledare till sin nya talkshow. Nej, du märkte att... Du, han blev eld och lågor när jag föreslog dig. Självklart. Koriander. Din krydda i natten. Du, han vill ha dig nu. Ja, men alltså går det inte lite väl fort nu? Jag menar, jag har faktiskt bara skrivit en enda artikel. Du, det kan gå jävligt fort utför och så plötsligt så går det lika fort uppåt. Ja, tydligt än. Carpe diem, Klaus. Okej. Okay. Lyssna här. Harry Karlsson berättar om vilka bestraffningsmetoder Sten Frisk använder på sina medfångar i fängelset. Liknande metoder använder Sten Frisk på ungdomarna som ansluter sig till hans så kallade kyrka. Lyssna på det här. Sten Frisk är skyldig flera av ungdomarna tiotusentals kronor i utebliven lön. Undrar vad han har sett där. Han kommer bli så förbannad. Du måste vara stolt över din pappa. Men farfar då? Han har hjälpt till en hel del. Sten kommer garanterat förstå att det var du som skvallrade om helgon. Jag bryr mig inte. Det är lika bra att folk får reda på vad han sysslar med. Ja, akta dig för brevlådan bara. Du vet ju han är när ni är förbannad. Allvarligt. Vad kan han göra? Jesus. Jaha, vad hände här? Vi har precis läst en väldigt intressant artikel. Du kanske vill se. Ja. Vad har hänt med dig då? Det är ingenting. Blöder rätt mycket för ingenting. Jaha. Koriander, han måste ha fått en del information. Ja, det är bara bra. Vi har ju ingenting att dölja. Sånt här tycker vi om. Härlighet, det är eftersträvansvärt. Inte sant, Samuel? Kommer du på framtidsmötet? Nej, jag skulle inte tro det. Men varför inte det? Det är väl klart ska komma. Det är då du ska få din lön. Ja, det är då ni alla ska få betalt. Jaha. Kanske man får slöpa sig lite. Gör det så. Hjärtligt väl. Ja, berätta om bröllopet. Vad hade ni tänkt er? Ett litet bröllop bara. Två vittnen. Larry Karlsson, en gammal klasskompis från Blackeberg. Inga av din blivande frus vänner? Nej, och sen är ju bara tanterna på sjukhuset. Jag är lite osäker på om hon vill att någon ska komma. Ja.
Eivor Frisk kanske, eller Birgitta Westberg. Inga av de era föräldrar kommer? Azar och Serbin bor ju i Iran och de är inte riktigt glada för att hon ska gifta om sig. Och mamma är ju lite dålig, så hon och pappa bestämt sig att de inte orkar komma. Jaha. Jag berätta, hur var det första gången ni möttes? Jag sa det, jag menar, var det kärlek vid första ögonkastet eller? Så här var det. Sajst ville skriva in en person som skulle utvisas. Och jag kände på mig att det var någonting lurt. Jag såg det i blicken på henne att så fort jag går därifrån så kommer hon att släppa iväg den där mannen. Jaså? Ja, men hon var stenhård. Hon gav inte med sig. Hon kallade till och med på chefen. Ja, jag stod ju där. Hon stod där som nöjd. Jag kände att jag ville ha henne redan då. Jaha, jaha. Och de känslorna, de var besvarade, eller? Ja, vi ska ju gifta oss. Fast hade du frågat mig då så hade jag inte gissat. Nej, nej. Här får du lite kaffe. Tack. Du, ett eget tv-program. Är inte det att ta i lite? Du har gjort ett jättebra arbete med den där artikeln. Men vi får inte glömma bort Norton. Hans arbete har varit ovärderligt. Jag är snäll, så. Säg bara inte vad var jag sa. När jag gick hemifrån i morse så lämnade jag en lapp där det stod att jag ville skiljas. Bra. Ja, men förstår inte du? Det kommer Sten aldrig att acceptera. Han står hellre ihjäl mig. Nej, men snälla du, om du känner dig det minsta orolig så går vi direkt till polisen. De ordnar besöksförbud. Polisen? Sten bryr sig inte om polisen. Han är direkt underställd Gud. Snälla Eivor. Alla har varnat mig. Men jag har vägrat att lyssna. Jag har varit så dum. Kom. Du ska veta att jag finns här för dig. För dig och för smågrabbarna. Kom ihåg det. Förväntas vid årsskiftet köpa nya bilar. De här nya årsmodellerna är redan förhandsbes... Hej. Hur är det med honom? Hej morfar. Jo, lite bättre tror jag. Fattar han vad du läser? Mm, jag tror det. Visst förstår du? Ser du? Jag förstår. Jag kommer snart att bli frisk igen morfar. Jag ska hälsa från mamma. Hon kommer sen idag. Mm. Hur är det med Jackie? Så där tror jag. Ja, hon blev ju väldigt upprörd senast. När du pratade om Sten Frisk och framgångskyrkan. Ja, hon hatar honom verkligen, men... Ja, men det spelar ingen roll längre. Jag har ändå lagt av. Jaså, varför det? Därför jag inte tror på Gud. Nej, inte på Sten heller. Nej. Nej, men det här med Clark och den blinde mannen som kunde se igen då. Alltså, jag vet inte hur Sten gjorde, men på något sätt så fuskade han. Precis som man gör med allting annat. Ja, eller så hade han tur, eller... Ja, jag vet inte, men... Men det spelar ingen roll. Mamma skulle aldrig låta honom komma i närheten av morfar. Många känner sig nervösa inför det här, men... Jag tycker inte att du ska se det som något förhör, utan snarare som ett vanligt samtal. Mm. Det låter bra. Ja, var var vi någonstans? Jo, vi talade om era gemensamma bekanta och eventuella gäster till bröllopet. Bengt har ju bott i Mellarviken längre än jag. Men jag har ju blivit rätt nära vän med de som jobbar på sjukhuset. Eivor Frisk... Pamela Karlsson, Birgitta Westberg och Jacqueline Koriander. Hennes före detta man gick i samma klass som Bengt. Claes Koriander. Jag läste hans artikel i morse. Skrämmande, men välskriven. Det ju handlar om Eivors man egentligen. Sten Frisk. Ja, så minns han. Jaha, så det är era vänner, ja. Och vilka får nu äran att bevista bröllopet? Det blir inte så många. Kanske bara två vittnen. Bengts barndomskamrat Larry Karlsson och en till. Larry Karlsson, jaha. Men Bengts föräldrar kommer väl i alla fall?
Helena och Jorma kunde inte komma. Hon är rätt dålig. Ja, så kommer vi till min favoritbit i de här förhörssamtalen. Hur var det när ni träffades? Vad menar du? Ja, jag menar första gången du och Bengt möttes. Sa det klick på en gång, eller? Bengt hade skadat sig i handen och var inne på akuten. Och du tog hand om honom? Nej, det var inget mer med det här. Han gick hem sen. Och? Nästa gång bjöd han mig på lunch. Jaha, då ska man bli programledare då. Outgrundliga är och herrens vägar, som jag skulle ha sagt om jag var religiös. Nej, men det finns ju andra som är. Syndarnas sammansvärjning, ser jag. Det är bara den här skenheliga Harry som saknas. Ska du beställa någonting, eller? Annars måste jag faktiskt be dig gå härifrån, för du stör mina gäster. Jag förstår situationen. Ni kättare, ni har gått samman mot mig. Men lugna bara, det goda kommer att segra till slut. Ja, vi hoppas ju på det. Skrattar du, Klas Koriander, därför att i helvetet så finns det sannolikt inte mycket att skratta åt. Försvinner du inte härifrån nu, så ringer jag polisen. Ska du hota mig med polisen? Ja, men söta lilla hon, alltså polisen. Jag har väl fått frälst mer än ett fängelse. Jag har fått bråkstakar och bli fromma som lamm. Polisen älskar mig, de älskar mig. Jaså du, men jag tyckte inte de verkar så speciellt kärvänliga när jag berättar för dem om din lilla affärsrörelse. Då talar de snarare om olagligt och fängelsestraff, men det är klart jag har missuppfattat alltihopa. Den som kommer att straffas, det är du. De kommer båda två att straffas. Det var flera i plugget som hade läst pappas artikel och tyckte de var jättebra. Fridén kom fram till mig på historien och sa att jag skulle hälsa till honom. Han sa inget om dina betyg då? Jo, att jag skulle få chansen att läsa ikapp. Mm. Hallå! Hej! Hej. Så det är väl lika bra att jag sätter igång på en gång? Det kanske kan vänta lite. Vad får vi till middag? Ulrika, kom och sätt dig. Och då har det hänt någonting? Jag var ju hos morfar och... Nej, det har ingenting med morfar att göra. Vad är det då? Ja... Vad skulle ni säga om att få ett litet syskon? Vad är det sant? Men hur har det gått till? Som det brukar. När pappa var... Ja, det är pappas barn. Vad säger han då? Är han glad? Har du inte berättat? Nej. Nej, jag ville att ni skulle få veta först. Jag är ett nytt barn. Det kommer ju till att påverka era liv rätt så mycket. Ungen ska alltså växa upp med två morsor? Ja, och en pappa förhoppningsvis. Och en syster och en bror. Ja, vad säger ni då om ett litet sladdsyskon? Rätt kul, gissa. Jo, men på ett villkor. Pappa måste vara med på det här till 100%. Och det undrar jag ifall han kommer att vara. Var har du varit? Jag har varit på Helgon och förberett för framtidsmötet. Vad är det för möte? Ja, jag vet inte så mycket mer än att det är Stens viktigaste möte någonsin. Jag har med att allting ska vara perfekt och... Jag längtar verkligen, det kommer bli skitkul. Varför, Clark? Ja, jag kommer ju bli befordrad. Häftigt, va? Han förstår säkert. Visst, han förstår att det inte går att lita på mig. Jag kan inte begära att du ska avslöja en brottslig handling. Han inser säkert att det var en känslig situation för dig. Det borde du också insett. Vadå? Vi kom ju överens om att vi skulle vara ärliga. Jo, ärliga, inte dumma. Den här väntan är olidlig. Det gör ju bara att vi börjar hacka på varandra. Det är kanske det de vill. De har säkert mikrofoner här inne. Eller dolda kameror. Tror du?
Ja. Nu vill jag visa dem någonting. Nu fick de se att jag verkligen älskar dig. Jag älskar dig också. Jag vill visa hela världen det. Bengt, Scheiste. Jag är ledsen. Jag söker Eivor Frisk. Ja, hon är på ortopeden. Hon är tillbaka om 2 timmar. Ska jag tillkalla läkare? Nej, nej, nej. Ingen fara. Ingen fara. Birgitta? Sten? Men vad är det som har hänt? Birgitta, Eivor har lämnat mig. Åh, det var tråkigt att höra. Men nu tänker jag främst på dina händer och din panna. Ja. Jag klandrar henne inte. Jag kan vara oregel ibland. Det är bara det att jag älskar henne så innerligt mycket. Du, det här ser inte alls bra ut. Hur händer det här? Jag har talat om stigmatisering. Ja, det här tycker jag mest ser ut som skärsår. Följ med mig. Jag ska hjälpa dig att lägga rent och lägga om nytt förband. Precis som Jesus efter törnkronan och så händerna efter korsfästelsen. Du är alldeles blek. Du ser ut som om du håller på att svimma. Kom, kom. Så, här. Sätt dig. Så, ja. Ja, ja. Så där. Nu så. Jesus var också bespottad och misstrodd av de som inte förstod bättre. Klas Koriander är min Pontius Pilatus. Klarar du av det här nu? Ja, jag oroar inte. Det är bara roligt att hjälpa till. Ja, hej då. Hej. Önskar mig lycka till. Jag ska hälsa på Norton. Ja, ja, men vi har varit och smörjt honom nu på morgonen. Han är på kalas. Bra. Hej då. Se till att komma ut innan de stänger dörrarna bara. Vi behöver din hjälp med Clark. Alltså, vi har tappat greppet. Han bara valsar efter den där Frisk. Alltså, jag tror att det här problemet med Frisk kommer att lösas av sig självt. Han lär skaka galler några år. Ja, men det räcker inte. Jag vill personligen mosa det fula lilla trynet. Ta nossarna i en vitlökspress. Jag förstår precis vad du menar, men jag tror faktiskt inte att våld är den rätta lösningen. Jag vet. Och det är det jag lider av varje vaken sekund. Hej! Ja, här kommer Flatan som snodde mig på 20 miljoner. Precis vad vi behöver. Ja, kul att se dig också, Janne. Vi diskuterar Sten Frisk här. Det verkar som både Janet och Larry är intresserade av en liten personlig vendetta. Mm. Ja, det är jag med. Men då så. Det gäller bara att hitta någonting som betyder mycket för honom. Jag vet. Framtidsmöte. Sådär. Jag tror att det ser bra ut det där. Tack snälla, rara Birgitta, för att du tog dig hand mig. Ja, det är väl självklart. Ligg nu och vila en liten stund här så... Ja, så kan du gå hem när du vill sen. Birgitta? Ja? Birgitta, jag vill absolut inte snoka, men... du ser lite hängig ut. Är det någonting som har hänt? Ja, vi pastorer, vi är till för att lyssna. Han har fått en stroke. Ajda, ja, det beklagar jag verkligen. Alla tycker att jag överdriver, men jag kan inte släppa tanken på att det är mitt fel. Hur är det möjligt? Jag pressade honom på ett beslut som han inte ville ta. Och jag tror att skuldkänslorna, det var det som gjorde honom sjuk. Birgitta, när det är som svårast så ska du återvända till din tro. Birgitta, Jesus gör dig stark igen. Jag har försökt, men jag kan ju inte ens be längre. Det blir alldeles tomt. Jag vet inte vad jag ska säga. Men snälla Birgitta, det behövs inga ord. Vår Herre hör bönen då. Då ber jag.
Då ber jag att Ernst ska få bli frisk igen. Snälla gode, gode Gud, gör honom frisk igen. Precis så, Birgitta. Ut med det bara. Rensa från all smärta. Jag har varit polis i snart 20 år och så behandlar de en som man vore kriminell. Jag vet inte ens om jag själv hade trott på vår historia. Om jag inte hade vetat. Vet vad de säger? Kurt Walter och de andra halvsnila gubbarna där. Som inte skulle sända igen äkta särlek om du så stoppade upp det i arslet på dem. Vet vad de säger? Nej, det vet jag inte. De säger att Bengt Asler är en lögnare. Nej, Bengt. De säger att de inte kan avfärda ett skenäktenskap. De säger att de inte kan utesluta att jag utnyttjar dig. De säger en massa skit. Det är vad de säger. Och det kan jag inte acceptera. Du måste. Jag har ju till och med ett datum då ska jag ut ur landet. Det här håller inte. Jag kommer inte att gå med på det. Som polis måste man väl acceptera spelreglerna. Inte du längre. Jag ska säga upp mig. Ja, jag kan inte arbeta med någonting som jag inte tror på. Vi ska visa dem, sägs det. Vi ska klara av det. Larry skriver plakat och sen ber vi ungarna blanda till några molotovcocktails. Inget våld har jag sagt. Ja, men jag skämtar din mes. Du, Claes, det är någonting jag skulle tala med dig om. Jaha, vadå? Ja, vi kanske kan göra det lite mer enskilt. Mm-hmm. Ja, visst. Jag vet inte riktigt hur jag ska säga det. Ja, det känns lite svårt. Försök. Det är så att... Vad är det du vill säga? Jag är med barn. Och det är du som är pappan. Ja, hej då. Tack för idag. Här är mitt nummer ifall det skulle vara något. Okej. Okay. Hej då. Rör mig så skriker jag. Men du behöver inte vara nervös, Eivor. Jag har bara kommit för att ge dig en väska med lite kläder. Tack. Du är så vacker. Jag har ett stort blått öga. Din själ är alltid så vacker. Eivor, den lyser med sån glans att den bländar alla runt omkring. Jag vill inte höra. Eivor, du ska få vara i fred. Du ska få gå därför att jag älskar dig så innerligt mycket. Och eftersom jag vet att du kommer att komma tillbaka till mig. Du och jag hör ihop. För alltid. Där är du ju. Jag lät som tokig efter dig. Jag trodde att du bara struntade mig när du inte ens svarade när jag ringde. Jag har mediterat hela dagen. Och ringsignalerna pajade mitt mantra. Vad säger Sten när du går klädd så här? Struntar. Bara du tycker det är snyggt. Jag har aldrig sett någon snyggare. Någonsin. Jag har saknat dig. Jag har saknat dig med. Ingen mer framgångskyrka. Eller Sten Frisk. Nej, det är helt ut. Min nya grej, kinesologi. Okej. Okay. Det är jättehäftigt. Man masserar aura liksom. Vill du prova? Om jag vill. Kör igång. Okej, okay. Blunda. Slappna av. Känn hur energin sprider sig. När du kommer ut härifrån, då ska vi åka långt, långt bort med din motorcykel. Va? Vad säger du om det? Amsterdam, Berlin, ja, överallt. Norton. Tiden kommer att gå mycket, mycket fortare än du tror. Jag ska prata med Kassler och fråga om inte han känner någon som kan hjälpa dig. Nej, tack. Ja, men det är väl klart att man ska utnyttja de kontakter man har. Har du blivit döv? Nej, tack. Ja, men jag vill ju bara hjälpa till. Jag är inte intresserad. Ja, men
Du kan väl behöva stöd och hjälp som alla andra. Lägg en tid som du inte angår här. Gå härifrån, gå. Stick. Gå, stick! Gå! Det helvete med dig! Är du chockad? Vad ska jag säga? Jag kan ju inte klaga på min fertilitet i alla fall. Fembarns far. Ja, om du vill. Hej. Nej, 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 nej. Kom och sätter du det här. Berör väl dig lika mycket som mig, antar jag. Jag behåller bara barnet om du vill. Vad vill du då? Jo, jag tror att jag vill behålla det. Och du? Ja, det finns inget heller jag vill. Ja, då ska man bli pappa igen då. Menar du verkligen det? Ja, men det är klart. Det kommer att bli en underbar liten unge, precis som Ulrika och Samuel. Ja, fast de växte ju upp i en klassisk mamma-pappa-barnfamilj. Jo, jo, men mamma-mamma-pappa-barn får väl också gå bra då? Nu kommer de! Hur uselt. Nej, vadå, ska hon inte gifta er? Om vi ska, mer än någonsin. Ja! Hej, jag har världens grej att berätta. Jag har blivit befordrad i kyrkan. Kul va? Du är inte speciellt. Har du inte läst pappas artikel? Du har läst inte sånt där skit. Dessutom är det ju bara lögn. Du har ju själv varit där, du vet att det inte är lögn. Du är din brorsa Samuel som har skruvat upp allt det. Varför att han är sur på Sten? Men allt är ju sant. Sten har lurat i oss massa saker och utnyttjar oss för att tjäna pengar. Så typiskt det att sticka när det blir jobbigt. Och jag gör inte det. Jag känner Sten, han är schysst. Men Clark, vi behöver inte honom och hans äckliga kyrka. Det är det jag inte behöver. Vadå behöver? Är du trög? Det är slut. För att jag inte vill vara med i framgångskyrkan, eller? Ja, det kan du hoppas på. Hej! Har du fått vänta länge? Så. Sådär. Välkommen in i mitt enkla chateau. Kom nu så vi inte kommer för sent.
Man kanske kunde ställa husvagnen närmare dagis så det inte blir så långt. Ja, eller utanför sjukhuset. Då kan vi äta lunch hemma varje dag. Hur ser jag en dröm om att en gång få bo i ett hus utan djur? Tillsammans. Ja, om du vill. Tror ni att Sten har förstått att han inte kan lura folk? Pappas artikel verkar ta skruv i alla fall. Sten ändrade sig direkt och sa att vi skulle få våra pengar idag. Vi skulle bara komma på det där framtidsmötet så skulle allting ordna sig. Det ska inte vara så mycket framtid att snacka om. Det ska vi se till. Vad ska ni göra? Demonstrera, skrika, låta och vara jävligt jobbiga. Räkna med mig. Ska pappa demonstrera? Nej, han hinner inte. Han ska ju spela in det här tv-programmet idag. Mina damer och herrar, the Spice Man! Tror jag att det ska vara lite mer seriöst än så. Hinner du komma till demonstrationen? Nej, jag måste ju jobba. Du får väl skrika för mig också. Lugn bara, jag ska skrika för er båda. Hej Jesus! Nej, nej, låt inte mig störa fortsättning. Det ser jättefantastiskt ut. Ska ni närvara vid mötet ikväll? Det är faktiskt min restaurang. Vi är väl lilla tvungen. Du då, Tanja? Nej, jag har gjort mitt. Ja, det har du verkligen mer än det. Nu saknar du bara din belöning. Ja, det är klart att jag gör. Ja, nej, jag kan ju inte tvinga någon att komma hit ikväll. Men så mycket kan jag säga att ingen kommer att gå lottlös ifrån mötet ikväll. Det lovar jag. Du får gå hem och sova. Jag lovar att jag ska ringa dig om det händer något. Lovar du att du ringer då? Ja, självklart. Gunvald, du måste ju ha missuppfattat farsan på något sätt. Det fanns ingenting att missuppfatta. Han kastade ut mig. Alltså, men jag förstår mig inte på det. Först ta på sig skulden för någonting man inte har gjort. Och sen kasta ut dig. Ja, jag ville bara hjälpa honom. Jag ville få honom att förstå att jag fanns kvar när han kom ut. Men han blev som förbytt. Aldrig sett han som förut. Oj, och farsan kan vara hård som djupfryst torsk när han är på det humöret. Ja, han hade väl sina skäl. Skitsnack. Ja, vi ska dit och hälsa på idag. Häng på så får vi ta ett snack med honom. Mm. Norton är tillräckligt gammal för att veta vad det är han säger och gör. Och är det så här han vill ha det så får det ju vara så. Jag menar, jag kan ju ingenting göra åt det. Nu skötte du dig tills vi ses igen. Och låt inte Larry lura iväg dig på några dumheter. Ingen fara. Han är mer nervös än vad jag är inför det här. Vad har han att vara nervös över? Han ska ju bara vara vittne. Ja, det är det. Att vara vittne klingar lite illa i hans öron. Ska du verkligen vara på jobbet en sån här dag? Finns det inget trevligare ställe? Jag vill vara här med mina vänner. Pamela har lovat att hjälpa så att jag blir fint i bröllopet. Tacksam uppgift. Omöjligt att misslyckas. Men jag vill att det ska vara perfekt. Så perfekt som möjligt i alla fall. Tänk inte på tråkigheten nu. Vi ska ta tillvara på den här dagen. Men det var inte så här jag såg det framför mig. Att gifta sig och sen direkt skickas ut ur landet. Det viktigaste är att vi gifter oss. Att vi blir man och hustru. Sen är vi tillbaka på nolltid. Det är en fin sida hos dig. Att aldrig ge upp. Det är sånt som gör att jag älskar dig, Bengt. Jag hoppas bara att du har rätt. Jag vet att jag har rätt. Annars åker jag till Iran och så kidnappar jag dig och så lever vi i hemlighet i en iglo på Grönland. Bara vi är tillsammans. Blir det inte lite kallt? Jag ska alltid vara där för att värma dig, lilla fru Kassler. Förlåt att jag stör så. Nej, det är inga problem. Jag har all tid i världen. Är det något bättre i människa? Nej.
Sten, ja? Jag har tänkt en del sen vi såg senast och jag tänkte att kanske... Ja, jag vill att du träffar honom. Ja, men det gör jag mer än gärna. Det skadar ju inte att försöka, eller hur? Absolut inte. Birgitta, ta hit Ernst till mötet. Läkarna går aldrig med på att jag flyttar honom, för att inte tala om Jackie. Jo, men du förstår att han måste vara här ikväll, för att vi måste alla hjälpas åt, du också. Ja. Jag är Guds redskap och det är din tro som ska hjälpa honom. Jaha, jag förstår. Tack. Har du slutat käka nu också? Men det var ju du som gjorde slut, inte Ulrika. Men gå och snacka med henne om det är så jävla jobbigt. Det är ingen idé. Men det är ingen idé. Man ska sitta in och tycka synd om dig själv. För att någon du är kär i dig. Fan, du är sjuk. Det är inte så enkelt. Det är väl visst. Du fattar inte det. Vadå? Nu när Ulrika har gått ur kyrkan så kan inte jag vara ihop med henne längre. Men om jag skulle välja vem jag skulle vara ihop med. Skulle nog välja Ulrika framför Sten Frisk. Så här kan man inte jämföra. Sten är en helt annan pryl. Vadå? Handlar om Jesus? Men han har varit död hur länge som helst. Han är inte bättre att vara kär i någon som lever här och nu på jorden och tycker om dig också. Det är ju inte samma sak. Jag kanske inte kär Ulrika. Jo. Och hur fan ska hon veta det? Om du väljer Jesus och Sten Frisk framför henne. Det är ingen idé, du fattar inte det här. Nej, jag gör tydligen inte det. Ja, men en sak vet jag. Det är att du skiter i de som bryr sig om dig. Ja, det handlar inte bara om Ulrika. Farfar till exempel. Har varit hälsat på honom? Nej, jag skulle nog bli rätt glad. Men han kanske inte riktigt passar in i din religion. Han är inte döden. Så, känns det bra? Så, jag känner bra. Du har det bra? Ja, tack så mycket för hjälpet. Tack. Hej. Hej, Jackie. Birgitta, har du varit hos pappa? Nej, jag är på väg upp. Han verkar inte bli mycket bättre. Jag ser det snarare som positivt att han inte har blivit sämre. Jackie. Du. Skulle vi inte kunna låta Ernst få träffa Sten? Sten Frisk? Ja. Nej, men det skadar ju inte att försöka. Nej, börja inte du också, Birgitta. Vi håller på med sjukvård, du och jag. Det är vi duktiga på. Du kan inte ropa på häxdoktorer varje gång våra metoder inte fungerar. Hur kan du låta så kall? Det är ju din egen far. Om det så bara fanns en liten chans att Sten kunde hjälpa honom, borde vi inte ta den då? Sten kan inte hjälpa någon. Han är en bluff som utnyttjar folk. Ja, men tänk på vad som är bäst för Ernst. Ja, det är precis det jag gör. Tro mig. Ja, förlåt mig, Birgitta. Jag vet att du vill väl. Jag tänker inte låta Sten Frisk få experimentera med min pappa. Tjena. Är Sosa uppe på rummet eller? Vi ska just dyka och hälsa på Norton. Jaha, men då hänger jag på. Nej, du ska ingenstans. Va? Ja, det är en grej som jag tänkt prata med dig om länge. Men jag har haft lite annat att tänka på. Asså? Vadå? Som du vet så har vi ju inte haft någon elektricitet i huset. Nej. Men du, det var inte elektriciteten som jag fick utslag av heller. Nej, jag vet. Vad var det då? Det var du! Jag? Har du blivit allergisk mot mig? Det skulle man kunna tro. Men nej, det var all din terpentin som du använde när du stod här och målat tavlor varenda dag. Oj då, men... Det är minsta man kan säga. Men jag ska vara snäll. Istället för att stämma dig på flera hundratusentals kronor så ska du få arbeta av de pengarna här hemma. Vadå arbeta? Här. Kan du börja med veckans disk och när du är klar med det kan du gå in i tvättstugan och fixa avloppet. Det har inte fungerat på flera månader. Och när du är klar med det så är det rätt upp till sovrummet. Där ska du gå på kvalsterjakt med pincett och förstoringsglas. Sen när du är klar med det så är det bara att komma ner, ska du få en lista på vad du ska göra härnäst. Men vänta nu, du skämtar. Skämtar? Har du någonsin hört mig skämta om allergi?
Jag fattar inte att vi kunde gå med på det här. Kolla på dem. Som en skock får på cirkus. Alltså jag hatar lila. Jag utmanar mig varenda lila plagg som jag har haft. Cykeln då? Ja, men den målar jag om. Gick det bra att snacka med Clark? Nej, det är slut. För honom betyder Sten mer än någon annan. Är ni redan här? Har ni tänkt att hjälpa till? Nej, vi ska börja med våra pengar. Ja, mina kära vänner, jag måste berätta något viktigt för er. Jag har de senaste dagarna omvärderat en del av mina tidigare ideal. Det andliga å den ena sidan och det materiella å den andra sidan. Och kära ungdomar, det är ni. Det är ni som har rätt. Därför att man kan ju inte självklart skilja en blommas doft ifrån skälken, roten och ner till den jord som får sin näring av förruttnelse. Allt detta det hänger samman. Det är ett. Doft och dynga, penningar, andlighet. Allt detta är oskiljaktigt. Ja, då ses vi senare på mötet ikväll. Var det någon som fattar man bubblar? Ja. Det verkar som att ni kommer få era pengar i alla fall. Hur är det med er då? Det är väl okej. Clark, han hade ingen lust att följa med. Taggen hälsa. Han var upptagen, men ja. Nej, Gunvor hälsar också förstås. Det gör hon inte alls det. Hon har väl andra mycket viktigare saker att hålla reda på. Ja, det är bra det. Ja, det är det tycker vi nog alla här. Mm, ja, hon har ju sitt att tänka på. Ja, och det är väl det hon gör också. Hon är som en ny människa. Som på nytt född faktiskt. Jag har aldrig sett henne lyckligare. Det är bra. Du har ju fullständigt krossat tantens hjärta, Norton. Vad håller du på med egentligen? Det här är det, va? Jag kommer sitta här i flera år. Flera år. Och Gunvor, alltså det bästa är att hon glömmer bort mig så fort som möjligt. Du är ju så ädel som man skulle kunna börja gråta. Va? Var det du som bestämde att hon skulle bli kär i dig? Nej, precis. Hon blev det av egen fri vilja, Norton. Om hon vill glömma dig så är det väl okej, men låt henne bestämma dig själv. Är det så att vi i vår jakt på pengar, framgång och karriär missar det som är det väsentliga i livet? Familjen och vännerna. Mitt namn är Claes Koriander. Tack. Tack. Var det okej så? Ja, väldigt bra. Okej. Då, vi behåller den, eller? Ja, då. Bara fortsätt. Okej. Vad är det med dig? Har du inte sett en folkdräkt från finska Karelen förut? Nej, mitt gäng var väl såna där aldrig riktigt inne. Min pappa hade på sig den på sitt bröllop. Han blev gift ändå. Nya kläder är kostsamma, gamla kläder är värdefulla. Traditioner gör oss starka. Ja, undrar vad min farsa hade på sig när han gifte sig. Traditionell fångdräkt kanske. Hur är det med honom? I hans ålder ska man ju inte sitta på kåken. Men det är din dag idag, Bengan, eh? Men polare är män. Tänker du på dig den där på bröllopsnatten också? Det blir ingen bröllopsnatt. Sajsa ska utvisas redan ikväll. Här är ju ingen bröllopsresa precis. Vem är det som hittar på vad som ska hända med våra liv egentligen? Jag tror det är en liten rund gubbe med gigantisk bingolottohjul. Och så får man sitta där och titta och tycka att det är kul att någon annan vinner i alla fall. Ja,
Vad är det för kul med det? Men om man ändå ska titta så är det trevligare att göra det med någon annan. Skål. Skål, Mörjan. Tack. Hej. Vad håller du på med? Ivar har sagt till att det är bara hon som får hämta barnen. Vad har hon inte sagt till att jag hämtar pojkarna idag? Ja, men ringer hon så ska du säga att allt är i sin ordning. Så ja. Kom. Både gammalt och lånat. Ja, det är nämligen Jackis. Vad var det mer man ska ha? Någonting blått och så någonting nytt. Vad är det bra för då? Lyckligt äktenskap kan jag tänka mig. Det behövs nog mer än lite vitt skepelse för att det här ska sluta lyckligt. Det ordnas säkert. Det ser Bengt också, hela tiden. Som man försöker övertyga sig själv. Men inte det rätt vettigt då? Det är bättre att vara förberedd på att det går dåligt. Så slipper man bli besviken. Men titta på mig. Jag är ett levande bevis på att det kan gå bra, eller hur? Det handlar väl om tur också. Eller ödet. Eller slumpen. Eller gud, kalla det vad du vill. En fråga bara. Varför gifter du med honom? Därför att jag älskar honom. Oändligt mycket. Men först var jag med och bara förklarat för mig. Ja, mycket faktiskt hans fel. Ja, men inte bara. Jag tyckte det var häftigt också. Det var ju rätt stens av saker som han själv tyckte. Fast han sa det bättre. Man vill ju inte vara utanför. Nej, precis. Det kändes ju lugnare att vara på hans sida. Ja. Ni skulle ha sett er själva med de där uniformerna. Kom igen! Han är sjuk. Det såg ut. Men vadå? Alla har uniform. Djuren också. Tanja, vilka djur har uniform? Alla! Olika skinn och pälsar och fjädrar. Om jag var mitt bland ett gäng lejon, då skulle inte jag vilja se ut som en gris. Då skulle jag hellre sätta på mitt lejonskinn. Ja, men det handlar om. Ja, något har man kanske lärt sig i alla fall. Ja, man duger bra som man är. Halleluja! Mina bröder och syster. Halleluja! Vad är det här nu då? Har ni börjat igen? Inte en chans. Välkommen till motståndsgänget, Hagen. Tommy, har du sett Clark? Jag tror den var med dig. Jaha, är du här också? Ja, men bara som fiende, inte för att göra dig glad. Min önskan, ja det som verkligen skulle göra mig glad, det vore att jag efter kvällens möte inte hade några fiender. Det blir nog lite svårt. Kanske. Kanske inte. På något sätt så hade det känts lugnare om jag blev förbannad. Jag bara undrar en sak. Ja, vadå? Ja, vad har du gjort? Vad har du gjort när du mått helt taskigt? Vad har jag gjort? Jag har
Jag har låtit bli att snacka om det så mycket. Ja, det kanske är det bästa. Tror du? Ja. Man vill inte gärna vara någon lipsil. Nej, just det. Det vill man ju inte gärna vara. Någon lipsil. Så... Du har aldrig grinat någon gång? Grinat? Jag? När du... Grina, det är ju kärringar och småungar. När du, Clark, alltså, en man grinar inte. Han bölar. Stor, tjuter, floder. Det har jag gjort många gånger och det hjälper. Och har man tur så kanske man kan få tjuta tillsammans med någon. Då blir det riktigt höjdare. Nå? Vadå? Vem ska börja? Du eller jag? Nå? Vem ska börja då? Akuten, Therese. Ja, Eivor. Eivor, det är från dagis. Hallå? Har Sten varit och hämtat dem? Nej, du har absolut inte kommit överens om. Nej, hur skulle du kunna veta det? Ja, ursäkta, jag måste sluta. Hallå, kan jag prata med Claes Koriander? Det är bråttom. Går inte att bryta inspelningen? Det är viktigt. Det gäller hans barn. Bra, håll på. Jag kommer snart och hjälper er. Hej. Hej. Jag vill bara säga det att jag har precis berättat för Norton vilken fullständig jubelidiot han är. Men Janet, det är mitt och Nortons bekymmer. Ja, men kararna i den här familjen tror alltid att de vet bäst. Självupptagna snorungar som inte fattar någonting. Det enda som skiljer dem från barnrumpor, det är skägget. Vad sa han? Det är ju det gamla vanliga. Det bästa vore om Gunvor lämna mig, tyck synd om mig. Det är egentligen det enda de tänker, tyck synd om mig. Ja, det är möjligt. Men i min ålder har man inte lust att spela roller längre. Jag har inte tid med det. Vadå, tänker du ge upp? Jag vet inte, vad tycker du? Ja. Du får göra precis som du själv vill, men jag har inte med det att sköta. Allt jag ville säga är att jag har skällt på honom lite och mjukat upp honom. Så får du göra precis som du själv vill. Nu ska vi göra hamburgare av den där Sten och sen ska vi skicka honom till den stora, stora grillen långt nere i underjorden. Varsågod och börja. Jag tror inte på Gud, utan jag tror på människan. Och hur hopplöst allting än kan vara, så finns det alltid en kraft inom oss som kan hjälpa oss att komma på fötter igen. Ingen annan än du själv bestämmer över ditt liv. Så säg till dig själv vad du vill. Och andra ska hjälpa dig. Säg till dig själv vad du vill. Och ingen kommer någonsin att hindra dig. Mitt namn är Claes Koriander och jag tackar för er uppmärksamhet. God kväll. Men tjenare, P.O. Tjena. Vad gör du här? Ja, jag ville bara kolla om mitt tips höll och det gjorde det verkligen. Du var fantastisk. Tack ska du ha. Du, jag får passa på att tacka dig också för att du har hjälpt mig hit. Oh, ja, lite måste man väl göra för att gottgöra sina gamla synder. Telefon till dig. Ursäkta mig. Tack. Ja, det är Claes här. Eivor, ta det lugnt nu så kommer jag och hämta dig med en gång. Okej? Okay? Problem. Ja, tyvärr, jag måste... Vi ses. Hej Jesus.
Jag skulle vilja snacka lite med dig. Stema har en fråga efter dig. Akta så att han inte blir besviken på dig. Jag vill bara säga en sak. Ja, vad är det då? Ja, vad jag än gör så blir det fel. Ja. Så har det alltid varit. Förut så tänkte inte jag så mycket. Ja, då gällde det mest att vara tuff. Och så kom Sten. Efter mig. Ja. Ja, förut så hatade jag om någon vuxen sa till mig vad jag skulle göra eller inte göra. Men med Sten var det annat. Han räddade mitt liv. Och inte bara det. Han sa också att jag var något. Och då lyssnade jag på honom och gjorde som han sa. Och då så lyssnade jag. Lyssnade ni också på vad jag hade att säga? För att vi var rädda, ja. Ja, men det var i alla fall skithäftigt för mig. Jag kände att jag kunde göra vad som helst. Var det skitigt att slå mig på mötet också? Jag skulle aldrig göra om det. Så länge du är med Sten så kan du nog hitta på vad som helst. Kanske det. Jag tänker inte vara med honom längre. Jag vill vara med dig. Och jag fattar om du inte vill det längre. Men jag ska i alla fall gå upp till honom och säga att jag ska sluta med det här nu. Sen så får vi väl kanske se vad som händer. Jag kan inte bara sitta här utan att göra någonting, Ernst. Klas, nu ska mötet strax börja, men först ska vi be som vi brukar göra tillsammans. Så precis. Gode Gud, låt detta möte bli det stora mötet. Ja, var har du varit? Jag har varit lite för mig själv. Ja, det är bra att vara för sig själv ibland, men vi hade faktiskt behövt det nu inför mötet, men gå ner i lokalen så länge så får vi talas vid sen. Jag tänker gå hem. Gå hem? Varför det? Därför att jag vill inte längre vara i kyrkan. Det är Klas. Killa ut genom dörren så ska vi ses sen. Så ja, duktigt. Ingen säger framför mitt barn att han vill lämna min kyrka. Ingen! Men för fan, det är inte klokt! Det är inte riktigt! Vad är det där? Tänker du spränga dig? För fan inte! Nej, nej, Clark! Clark, jag vet inte vad det är som händer. Clark. Jag erkänner, Clark, att jag hade tänkt att använda det här. Jag hade tänkt att göra. Jag är trött. Jag vet att jag är slut. Och så sitter jag framför Herrens heliga kors. Och så ser jag Lill-Klas oskyldiga ögon. Gud, Clark, hjälp mig. Clark, befria mig från det här. Jag vill inte, självklart inte. Clark, du måste hjälpa mig. Ta det.
Snälla, Clark, ta det bort! Alltså, din lille stackare. Tror du verkligen att du kommer ens en gång att få uppleva din egen död? När jag till slut har lyckats tjata mig hit så står du bara där och är alldeles tyst. Är du inte det minsta glad att träffa mig? Faktiskt ganska fin utsikt här. Men om du förstår så här är det lite svårt att känna för den. Ja, men jag finns inte där borta. Jag är här. Bredvid dig. Du kan till och med ta på mig. Gunvor, att bara en gång i veckan komma och besöka en gammal gubb i fängelset. Vad är det för framtid? Ha? En gång i veckan har jag i alla fall nått och se fram emot. Dessutom är det väl bara bra att du har sett mig åldras. Annars får du antagligen en chock när du kom ut och vi skulle börja leva ihop. Jag älskar dig. Älskar dig. Jag älskar dig. Skynda dig. Vi ska vara där. Ja, det är lugnt. Det är lugnt. Gud vad du är vacker. Du ser ut som en... Du är också stilig. Kom nu, de väntar på oss. Jesus hjälper oss i hälsa. Hälsa och framgång i vår liv. Att man hör är ingen risk för en sjuke hamnet. Jesus hjälper oss i hälsa i vår liv. Jesus hjälper oss till skönhet, skönhet och framgång i vårt liv. Känn dig alldeles lugn och trygg för den fylla handlingsnytt. Jesus hjälper oss till skönhet i vårt liv. Jesus hjälper oss till framgång, framgång och lycka i vårt liv. Himmel ljuder av musik och den fattige blir rik. Jesus hjälper oss till framgång i vårt liv. Jesus hjälper oss till hälsa, hälsa och framgång i vårt liv. Att man dör är ingen risk för den sjuke han blir frisk. Jesus hjälper oss till hälsa i vårt liv. Hej Jesus! Hej Jesus! Var är himmelriket? Var är vår längtans mål? Var är framtiden? Här blir himmelriket. Här ska bli vårt mål. Här blir framtiden. Hej Jesus! Hej Jesus! Jesus, öppna dina armar. Jesus, se oss i denna stund. Hör oss Jesus. Lyssna till oss, Jesus! Vem kan kasta den första stenen? Inte sten, inte sten! Vem kan kalla andra sjuka? Inte frisk, inte frisk! Mina vänner, alla är varmt välkomna till detta möte. Vår framtid känner inga gränser. Vi kommer att vara tysta! Nej, vi ska inte vara tysta. Alla ska vi självklart höras vid detta möte. Alla ska vi idag höras härifrån och ut till evigheten med vårt rop: Hej Jesus! Hej Jesus! Hej Jesus! Hej Jesus! Hej Jesus! Hej Jesus! Hej Jesus!
må endräkt och lycka råda i ert äktenskap och i ert hem. Och därmed är den här akten över. Det återstår för mig att önska er lycka till och att överlämna vigselbeviset. Ja. Det är över, det är inget mer. Ja visst, nej, kyss er nu. Ja, kyss varandra. Så. Ja, här, ta det. Oh, då var det. Lycka till. Oh. Och en till. Oh. Jag måste dra, vi ses. Hej. Hej. Mamma. Asri. Min älskade lilla flicka. Är du här? Jag vill inte vara hos pappa, utan jag vill vara med dig och Bengt. Men vad är det för något? På väg till Iran, så vitt vi vet. Det var han som släppte av Asri vid polisstationen. Det trodde jag inte. Ska vi gå? Förbaskat synd om du ska behöva ge upp ditt jobb för den här sakens skull. Jag kan inte jobba i en organisation som inte litar på folk. Ja, vi vet att vi gör våra misstag ibland, men vi är måna om att rätta till dem när det går. Ja, när är det för sent? Jag tog mig friheten att göra ett spontant förhör med Asrin på vägen hit. Vi har varit lite väl misstänksamma, visar det sig. Vi har ändrat beslutet. Vadå, får Sajsa stanna? Ja. Ja, vi gjorde ju bara, grattis, det är väl det jag vill säga. Vi är kärleken! Ja, halleluja! Jesus är kärleken! Ja, är kärleken! Älskar Jesus! Jag fick se klart någonstans. Ingenstans. Jag vill också möta Jesus. Min dotter, du ska få möta Jesus. Vem kan kalla andra sjuka? Inte frisk! Inte frisk! Vem kan kalla andra sjuka? Inte frisk! Inte frisk! Vem kan kalla andra sjuka? Alla är mina barn. Ska längre behöva leta. Ni som ännu inte har funnit Jesus och ni som inte vill finna Jesus, ni kommer att möta honom ändå. Därför att Jesus finns här nu mitt ibland er. Jesus står framför er, mina vänner. Öppna dörren, Sten. Det sades att de sista orden på korset var: nu är det fullbordat. Men nej, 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 nej. Mina vänner, jag behövdes igen. Och jag har kommit tillbaka. Stick härifrån! Han kommer smälla den skiten i luften! Clark, det är ingen som tänker springa. Clark, ingen lyssnar på dig. Alla lyssnar på mig. Men hör ni inte vad jag säger? Stick härifrån, för fan! Han kommer springa den skiten i luften! Mina vänner! Ingen är i!
visa er vägen ut.